Jag har egentligen alltid varit typ sämst i alla idrotter. Jag har noll bollkänsla. Jag var kraftigt tjock som liten och hade kass koordination. För ett tag sedan träffade jag en polare jag växte upp med. Och han hade snackat med någon annan från min gamla klass. Han hade satt något i stil med, shit vad sjukt, har du hört att Sven är proffsboxare? Det var den sista snubben i klassen jag någonsin trodde skulle bli något inom sport. Vad jag hade i överdos redan då, det var envishet. När jag började träna boxning var jag alltid en av de sämsta, men jag hade gett mig fan på det. Och när många andra på den tiden, som var bra mycket bättre än mig, gick hem och softade framför tvn efter träningen, då fortsatte jag. Jag körde ett extra pass. Jag sprang en runda. Och när jag kom hem så stod jag framför spegeln och skuggboxades. Hårt arbete, det är den största jävla talangen du kan ha. Många säger idag att jag kom från ingenstans. Och att de kommer ihåg vilken kass amatörboxare Sven var. Ingen trodde jag skulle lyckas. Förutom de som var närmast. För dem var det ingen överraskning att det har gått som det har gjort. Jag är född och uppvuxen i Malmö, Sofielund. Mina föräldrar hade en sommarstuga i Blekinge som jag ofta var i om somrarna som barn. Och på den tiden tänkte jag ofta att jag ville flytta dit. Det var lugnt och gemytligt. Vackra skogar, trevligt folk, ingen låste dörren. Det var underbart. Samtidigt så kändes Malmö hårt och tufft. Och Malmö är hårt och tufft. Men det är också jävligt mycket kärlek i den här stan. Har man till exempel varit på en MFF-match från Champions League, då vet man vad man snackar om. Det hårda med Malmö är också det som format mig under uppväxten. Och på sitt sätt tvingat mig att själv bli tuff och inte ge upp. Idag är det en av de sidorna som jag är mest stolt över med mig själv. Idag ser jag på Malmö med ett annat perspektiv. Malmö är framförallt en stolt stad. Det känns som man är lite utanför övriga Sverige, men det gör inget. Det känns som vi skiter i det. Vi är Malmö, vi kör vårt race. Min polare brukar alltid säga, Malmö-stilen i vänsterfilen. Det tycker jag speglar denna stan bra. Här kör vi på. Jag älskar boxning för det är en så sjuk sport. Samtidigt som du har en framför dig som kommer göra allt för att prilla skiten ur dig. Så är det ett schackspel där ett snedsteg kan betyda schackmatch. Du ska kombinera iskyla med vrede och rädsla. Och när du gör det och överkommer det så är det en sån kick. Det finns ingen fetare eller galnare känsla än att gå in i ringen och höra sin favoritlåt pumpa och publiken går loss. Ofta kan man få tankar innan matchen, några dagar innan, under uppladdningen, där man undrar varför man utsätter sig för det. Varför riskera? Varför riskera att få stryk och bli bortgjord inför tusentals människor? Men har man en gång gjort det och kommit över det så är det otroligt. Utsätta sig för en sån press och känna att man behärskar det, det är det största man kan göra. Jag har tänkt sluta boxas några gånger i livet av olika anledningar. Men att aldrig få uppleva den kicken igen, det är otänkbart för mig. Jag ska gå hela vägen. Punkt slut. I december så vann jag min första titel. Matchen innan dess så gick jag på min första förlust i somras. Förlusten var en match som alla trodde jag skulle vinna. Jag mötte en kille jag visste var tuff. Men folk menar på att det var min chans att gå upp. Ta ett steg upp till världseliten på riktigt. Och det gick som det gick. Femte ronden stoppade domaren matchen efter att jag tagit en del stryk. Efter förlusten så var det en tuff period. Och det ska det vara, såklart. Men vad man gör av förlusten, det är upp till en själv. Jag tror att många bryter den ner. Många försöker bara förtränga ut det och glömma att det någonsin har hänt. Eller så lär man sig någonting av det. Du tar tag i det, går igenom vad som gick fel. Lär dig av dina misstag och kommer tillbaka starkare. När jag gick min titelfight i december så var jag nederlagstippad.
Ingen i media trodde på mig, inga boxningsexperter och folk skrattade lite åt mig. Men det där drev mig bara till att träna ännu hårdare. Och när det var dags så visade jag dem. Allt det, all vrede, all frustration efter förlusten, det samlades och blev energi för mig. Och den energin fick mig att träna ännu hårdare, göra ännu bättre. Och det gav resultat. The new Swedish light heavyweight champion, Sven Forn! 79-73. Det var precis vad vi hade. Härligt. Thank you.